Hej på er! Vi har ju sett en stråle skjutas iväg sen tidigare och jag tänkte vi tar det där ett litet steg längre. Nu ska vi skjuta iväg en kula. Så jag tänker mig att vi ska ha ett spel där vi ska skjuta iväg lite kulor på fiender och vi tar och börjar där helt enkelt. Jag har förberett lite grann så jag har en spelplan med en FPS-controller på och vi kan väl se hur det ser ut. Jag kan med min FPS-controller gå runt i min värld helt sonika och mycket mer spännande än så är det inte just nu. Jag vill som sagt kunna skjuta iväg en kula så vi tar väl och skapar en kula. Jag väljer att göra en kapsel utav den där. Döper om min kapsel till en bullet. Jag vill ha den lite mindre. Så jag skalar ner den jättemycket. Och tittar på min kula. Som vi vet så blå är det hållet dit kulan åker. Så jag tar och roterar kulan 90 grader så den lutar sig framåt. Och så lägger vi på ett litet rött material på den där så vi ser att kulan är röd också. En ganska liten kula men den är i alla fall röd. Den här kulan ska ju skjutas iväg och då tänker jag mig att jag skjuter iväg kulan genom att ge en liten fysikalisk kraft på kulan och jag knuffar liksom iväg kulan. För att göra det där så behöver jag en rigid body på min kula så vi tar och lägger till komponenten rigid body. Och här får jag då lite olika val. Jag kan till exempel välja om jag vill ha gravity eller inte. Om jag har gravity på kulan så kommer kulan att åka iväg och sedan kommer kulan att dala ner allt eftersom. Så på det sättet ska jag få en, vad ska man säga, en realistisk kulbana som liksom kulan dalar ner på. Men jag tänkte att jag vill inte ha det. Jag vill att mina skott ska vara skottraka. Så jag tar bort gravity på den där. Så där, jag har en bullet och den här bulleten har en rigid body utan gravitation på. Jag ska som sagt kunna skjuta iväg den här kulan. Jag vill ge den en liten kraft bakifrån. Så det som jag behöver göra är en... vi kan göra ett litet skript och det här skriptet ska då se till att ge den här kraften. Jag gör ett skript som heter bullet och mitt skript bullet ska då ge kraft på den här. För att göra det där, för att ge kraften på det här spelet så behöver jag hämta den komponenten som är en rigid body. Så vi säger get component. Och komponenten jag vill prata med är min rigid body. Och det jag vill göra nu är att säga till min rigid body att få en velocity. Och vart ska då den här kraften komma? Jo, jag säger transform.forward. Eftersom vi hade satt att den här kulan ska... Den har en riktning som är forward. Så därför säger jag att transformen på den här får vara forward och då går skottet helt enkelt framåt. Så, transform forward. Men jag vill ju kunna berätta hur snabbt skottet ska gå också. Så vi tar och multiplicerar det där med en bullet speed. Och vad är då en bullet speed? Ja, det får vi väl ta och vara vänliga och skriva här uppe. Vi kan göra den som en publik variabel och på det sättet så kan vi via Unity se till att ändra bullet speed. Spara det där, åter till Unity. Vi ser nu att vi har en bullet speed och vi kan väl dra till med kanske en 3 och spara det där. När jag startar mitt spel nu så borde den här kulan flyga iväg framåt. Jag vet inte riktigt om kameran detekterar det här men vi kör i alla fall. Det är möjligt att den stack iväg men vi kunde inte se det. Vi tar bort Maximize on Play och ser vad som händer. Kulan ramlar rakt ner. Då har vi inte fått ordning på den här forward skulle jag gissa på.
Vi tar våran kula, den vill åka rakt ner nu. Vi tar och roterar upp kulan 90 grader. Blir det rätt nu då? Där sticker kulan iväg. Vi kan se kulan försvinna bort här. Kulan går lite långsamt. Vi tar och ökar hastigheten på den här kulan till kanske 15. Sparar och provar det där. Där sticker kulan iväg snabbt som ett skott. Jättebra, vi har nu ett skott som kan flyga iväg. Och jag tycker vi tar och gör en prefab utav den här bulleten. För den kommer vi säkerligen att vilja ha mer än en gång. Jag vill ju att när jag trycker på fire-knappen så ska vi skjuta iväg ett skott. När jag trycker på fire-knappen så vill jag instansiera ett skott helt enkelt som ska flyga iväg. Vi tar väl och ser hur vi löser det där. Min player ska skjuta iväg skottet, så på min player så tar vi och lägger till en komponent som vi kallar för en player controller. Och player controller ska vara ett nytt skript som vi skapar och lägger på här. Och se till att bullet och player controller kommer på rätt ställe också. Jag väljer att stänga filen i editorn och sen ta mina två skript och lägga in i skriptskatalogen. Så där, player controller. Dags att skriva lite grann i player controllern. Jag vill ju att när jag trycker på fire-knappen så ska någonting hända. Vi kan väl börja med att ta och detektera knapptryckningen där. Om input punkt get button är fire one, då har vi tryckt på knappen. Vi kan testa det där genom att skriva ut en liten meddelande. Tryck. Tillbaka till Unity och prova det där. Om du trycker på knappen så såg vi att det står tryck där nere. Bra, då har vi detekterat att vi har tryckt på fire-knappen. Men det var ju inte det vi skulle göra. Vi skulle göra något roligare än så. Jag vill skjuta iväg mitt skott helt enkelt. Om vi tittar i Unity så vill jag att skjuta iväg skottet. Och skottet ska komma framför spelaren någonstans där. Vi kan väl tänka oss att om vi hade haft ett first person shooter spel så hade vi antagligen velat ha en grafik med kanske en bössmynning eller någonting sånt där så vi hade sett. I vårt fall så tar vi och helt enkelt bara skapar oss en liten punkt där vi ska skapa skottet. Om jag har min FPS-controller där ser den ut på det sättet. Vi ser den gröna ringen som då antyder var gubben är och vi ser kameran som sitter här uppe i pannan. Jag tar och skapar ett nytt spelobjekt och kallar det här spelobjektet för Bullet Spawn. Det är nämligen därifrån som jag vill att mina kulor ska skapas och dykas upp. Jag kan nu välja här varifrån den här ska skapas genom att helt enkelt Sonica dra i den där. Något sånt där strax framför kameran blir bra. Där är min punkt där skottet ska dyka upp så att säga. Så vi hoppar tillbaka till Unity. För jag har nu en punkt där skottet ska dyka upp. Jag har en transform där skottet ska dyka upp. Jag vill kunna referera till den här så jag skapar mig en public transform och kallar den här transformen för exempelvis bullet spawn. Det är därifrån kulan ska spånas och jag behöver dessutom berätta vad som ska spånas och det som ska spånas är ju en bullet. Så det är en public game object bullet som ska spåna på den platsen. Så där, när jag trycker på knappen så vill jag inte ha en debug-utskrift. Jag vill ju skapa mig en ny kula som ska flyga iväg. Instantiate heter ordet vi söker. Instantiate. Instantiate vill veta tre saker. Den vill veta vad är det som ska spånas?
Vad ska skapas? Vad ska jag göra för någonting? Vilket objekt ska jag tillverka? Den vill veta var någonstans ska det här objektet skapas. Och som tredje sak vill den veta vilken rotation ska den här objektet ha när den skapas. Så vi behöver berätta de här tre grejerna. Vi behöver berätta vad som ska skapas, var det ska skapas och vilken rotation som det ska ha. Vi gör väl det. Det som ska skapas är våran bullet. Var någonstans den ska skapas är i våran bullet-spawn-punkt. Och slutligen, bullet-spawn-punkt-position såklart är ju den position där den ska skapas. Och slutligen, vilken rotation ska den ha? Ja, vi skulle kunna säga ingen rotation, men vi kan också säga bullet-spawn-punkt-rotation. På det sättet så kan vi då ta och instansiera den här bulleten och skjuta iväg våran bullet. Vi hoppar tillbaka till Unity och knyter ihop det här. Vår first person ska här nere ha en bullet spawn punkt som vi då, här har vi en shot spawn och en bullet spawn. Shot spawn var väl något konstigt. Bullet spawn vill vi använda oss av. Så, bullet spawn-punkten har vi en transform till där och våran prefab bullet ska vi dra in här nere. Så vi tar väl och gör det. Sparar det hela och provar hur det blev. Som vi ser så kan jag trycka på knappen och när jag trycker på knappen så flyger iväg kulor. Ursäkta. Om vi tittar i vår hierarchy så skapar vi ju, kan vi ta och titta på hierarchyn, som vi ser så skapar vi jättemycket kulor. De här kulorna, om vi tar och zoomar ut i vårt spel och tar och kör det. Om jag tar och skjuter iväg ett skott så kan vi se på vårt skott att skottet sticker iväg. Det här skottet kommer att sticka iväg jättelänge. Faktum är att det skottet kommer att sticka iväg i all evighet rakt framåt. Det vi vill på något sätt göra är att berätta att det här skottet ska inte bara sticka iväg i all evighet. Skottet ska faktiskt sluta efter en viss stund. Det vill vi berätta. Och vi vill dessutom berätta att vi inte ska kunna skjuta 10 000 skott åt gången. Så det där får vi ta och fixa. Vi kan väl börja med det här med att se till att skottet inte flyger iväg i all evighet. Vi vill förstöra skottet efter ett tag. Bullet ser ju till att ge skottet en riktig riktning framåt när vi skjuter iväg en bullet. Så det vi tar och gör är att säga att den ska ha en viss lifetime också. Vi skjuter iväg skottet och sen kör vi en destroy på skottet. Men naturligtvis om vi skjuter iväg skottet och direkt förstör skottet så ser vi ju aldrig något skott. Så det vi vill göra är att förstöra skottet efter ett visst tag. Jag säger destroy game object efter en viss lifetime så att vi har en livslängd på skottet. Den här livslängden kan vara praktisk att kunna sätta i Unity Editor, så vi deklarerar den som en publik float-variabler. Sparar, återvänder till Unity, tittar på våran bullet. Bullet har nu en lifetime. Låt oss säga att 2 sekunder kan väl det här skottet få sticka iväg. Det där kan bli ett ganska bra tal skulle jag gissa på. Om vi tar och startar vårat spel nu. Jag skjuter ett skott. Jag sköt massvis med skott. Och efter 2 sekunder ser vi vår hierarchy att de försvinner. Skjuter iväg en drös kulor. Och efter 2 sekunder så försvinner kulorna. Jättebra. Då har vi löst det ena problemet. Det andra problemet. Om vi tar och maximize on play. Och så trycker jag på fire-knappen. Vi ser att vi skjuter iväg jättemycket kulor. Jag vill lösa så att man skjuter iväg liksom ett skott
Och sen så har vi en liten väntetid på att vi kan skjuta iväg nästa skott. Det vill jag fixa till. Min player controller är ju den som ansvarar för att skjuta iväg skott. Så i player controller tycker jag vi tar och fixar det där. Jag vill ha någon form av fire rate om man säger så. Så det vill jag fixa i ordning. Jag gör mig en public float som jag kallar just för fire rate. Det är en tid som räknar hur ofta vi ska kunna skjuta skott. Och den här tiden, hur snabbt jag ska kunna skjuta det, vill jag kunna sätta i Unity också. Jag behöver en fire rate, men jag behöver dessutom en liten extra variabel som räknar ner tiden så att säga till nästa skott. Jag tänker mig att fire raten berättar hur många skott i sekunden som jag kan skjuta. När jag skapar mig en variabel fire rate så får jag alltså en möjlighet att kunna säga hur många skott i sekunden jag ska kunna visa på att skjuta. Men jag vill dessutom kunna ha en liten räknare internt i programmet liksom som räknar ner tiden där till nästa skott kan sticka iväg. Vi tar och fixar det där också. Jag skapar mig en privat float-variabel som vi kan kalla för next shot exempelvis, och den där ska då räkna ner tiden fram tills nästa skott. I den här funktionen så skjuter vi iväg, vi instansierar ett skott om jag har tryckt på knappen. Jag vill lägga på ett villkor till där. Jag vill att dessutom, inte nog med att man trycker på knappen, dessutom vill jag att tiden ska vara på rätt sida. Så time.nextShot, den ska stämma också. Och sedan, för att räkna ner tiden, så säger vi här att nextShot ska vara, vi tar våran tid och helt sonika räknar ner tiden lite grann. Time plus fire rate ger mig då en möjlighet att kunna behöva vänta en liten stad, en liten tid för att testa det här. Vi hoppar till Unity. Kontrollerar alla saker som vi har skrivit. Finns det någonting att behöva lägga in? Fire rate. Låt oss säga ett skott i sekunden. Sparar och provar det där. Jag kan nu inte skjuta iväg 1000 skott samtidigt. Om jag håller inne knappen så kommer det ett skott i sekunden. Det där var lite långsamt tycker jag. Vi minskar tiden till kanske 0,3 mellan skotten. Och jag tycker att skotten i sig kan gå lite fortare också. Bullet speed, säg 25 på det där kanske. Det som är så praktiskt är att när man gör variabler så kan man gå, om man har gjort dem publika, så kan man efteråt gå och fixa till så att de blir bra också. Man kan tweaka på alla värden för att få den spelkänslan som man är ute efter. Nu tar vi och trycker på play. Jag skjuter ett skott. Och skottet går med, tycker jag, en bra hastighet. Och om jag håller inne knappen så ser vi ungefär hur ofta jag kan skjuta skott också. Ja, det var ungefär det där jag hade tänkt mig. Skottpositionen, min bullet spawn. Jag skulle nog faktiskt vilja ha den lite närmare. Så vi kan flytta den lite närmare kameran. Så där. Ni ser att skottet kommer lite underifrån och men det där tycker jag blir helt okej. Så där, skjuta skott i blanka intet, hur kul är det på en skala? Jag vill ha lite fiender att skjuta på. Fiender är mycket roligare att skjuta på än att skjuta ut i blanka intet så att säga. Så jag tar och skapar mig en fiende. Fienden får vara en svär, jag kallar svären för enemy dock. Jag tar och lägger på ett enemy-material på min svär. Lila fulingar ska vi skjuta idag. Jag vill göra den lite mindre också. 0,8 ungefär vill jag ta och göra den där stor. Eller kan vi göra den ännu mindre? 0,6 kanske. Ja, ungefär 0,6 blir bra på. 0,6 är en bra storlek på en fiende. Så där.
den här fienden vill jag att man ska kunna skjuta på den, ska kunna märka om man skjuter på den. Så den har en sphere collider. Jag lägger på trigger på den här sphere collidern som jag kan trigga på att jag har blivit träffad av någonting. Jag vill dessutom naturligtvis kunna skapa mig ett skript på den här fienden så att jag kan märka om någonting har träffat mig. Jag tar och lägger till en komponent. Enemy controller. Och enemy controller ska vara ett nytt skript som jag createar och addar på den där. Sen drar vi in enemy controllern i min skriptskatalog och kikar på enemy controller. Vad ska då enemy controller göra? Vi kan göra det här enkelt. Vi börjar med att se att om vi blir träffade så tar vi helt enkelt och skriver ut att någonting träffade oss. Vi hade ju en trigger som bekant och för att hantera våran trigger så behöver vi funktionen onTriggerEnter som detekterar det där. Vi tar och skriver onTriggerEnter. Vad vill vi då göra i onTriggerEnter? Vi kan börja lugnt och fint. Vi tar och skriver ut texten träffad helt enkelt om vi blir träffade. Bara för att se om det fungerar eller inte. Vi håller ett litet öga på ner i hörnet. Om det kommer ut någon text ner i hörnet. Jag tar och skjuter bredvid. Inget händer. Och jag skjuter på kulan. Och vi ser att texten träffad dyker upp. Bra! Då har vi detekterat helt enkelt att vi har blivit träffade av den här. Så vad vill vi göra då? Att skriva ut en debuggtext är väl kanske ingenting som man vill ha i ett bra spel. Så det vi vill göra är ju att ta bort den här grejen som träffade oss. Vi är ju i vår enemy. Så om vi skriver destroy game object. Vi stavar rätt också. Om vi kör en destroy på game object. Sparar och testar. Jag skjuter iväg skott. Och nu när jag skjuter iväg ett skott, observera vad som händer med kulan. För nu ska jag träffa. Bollen försvann och kulan fortsätter i all evighet. Jag vill ju naturligtvis ta bort även kulan om jag träffar den. Så jag vill säga destroy game object som tar bort spelobjektet jag träffade. Men jag vill dessutom ta bort kulan, det vill säga den där grejen som träffade oss. Other.game object vill jag ta bort. Sparar och provar det där. Jag skjuter skott bredvid och nu tar jag och skjuter ett skott rakt på. Och vi ser att kulan försvann. Jag tog bort objektet som jag träffade och jag tog bort kulan. Så nu har vi en enemy här. Den här enemyn tycker jag vi gör en prefab av därför att nu är enemy jättefin. Så, vi har en enemy. Vi kan väl duplicera den här några gånger och dra in lite fler enemies. Det är hastigt och lustigt tar vi och flyttar runt de här så att vi får lite fler fulingar i världen. En play på det där. Vi ser att vi har... Oj. Ta play på det där och ser att vi har lite kulor här och var. Och när jag skjuter på en kula så försvinner kulan helt sonika. Skottet som jag sköt med försvinner också. Så där, vi har lyckats med att göra ett skott. Och skottet skjuter rätt fram och rätt träffar på mina fiender. Och det där låter ju som en bra början på vårt spel.